와. Fan. Får jag inte upp den här nu, då ska jag toppa den här nu. Den här är en fin borre det här. Det här är riktigt fin borre. Eller gädda igen. Nej, jag tror att det är en borre, ja. Bara få upp den så jag får se vad det är för någonting. Nej, men gud, det här är otroligt. Va? Är det gädda eller? Vad är det för någonting? Oj, det var en stor gädda. Riktigt stor gädda var det. Jag som trodde det var en abborre. Ja, det hade jag kunnat hoppas. Oj, kolla. Aj, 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 den sitter dåligt. Oh, fram med hoven. Så ja. Jag fick en gädda i alla fall till slut. Yes. Oj, oj, oj. Vad pigga gäddorna var här då. Va? Jag som trodde det var någon borre. Ja, ja. Men så kan det gå. Va? Herregud. Jag som trodde det var en abborre. Jag hade ju hoppats på det i alla fall. Men man kan inte få allt här i världen. Alltid något. Oj, oj. Fan.